Tretti fyra tjugo sju, värdet av en aktie var 15 000 kronor och fördubblats på 3 år. Och så årlig procentuell ökning motsvarade. Så har vi förändringsfaktor är lika med ny värde dividerat med gammalt värde. Eller om vi säger x är lika r förändringsfaktor. Så har vi gamla värde multiplicerat med förändringsfaktor eller upphöjt till 2 därför det var 2, nej, upphöjt till 3 därför det var 3 år är lika med nytt värde. Så har vi 1500 multiplicerat med x upphöjt till 3 är lika med 4000, nej, fördubblas bara, 3000. Dividerar vi båda länder 1500 så har vi x upphöjt till 3 är lika med 2. Tar vi upphöjt till en halv, en tredjedel. Varför säger jag halv när det är en tredjedel? Låt mig. Eller x upphöjt till 3 är lika med 2. Tar man tredje roten ur, det är också okej. Okay. Så har vi vår miniräknare här. Så har vi 2 upphöjt till. Så. 1 dividerat med 3. Så har vi x är lika med 1,25. Det är sant. 26. 1,26. Det vill säga, det här är förändringsfaktor. Så årlig procentuell ökning, så ökning är lika med 126%. Subtraherar med 100%. Det måste vara 26%.